film handlar om de olika rentabilitetstalen. Om vi då tänker oss att vi har en balansräkning så här med en tillgångssida, här, tillgångar, och sen har vi finansieringssidan. Och vanligtvis i en balansräkning och i ett företag så har vi ju en finansiering som dels består av att ägarna har tillskjutit kapital. Det vill säga vi har en skuld till ägarna. Företaget har en skuld till ägarna. Men sen kan vi också ha övriga skulder då. Det kan ju då vara skulder till banker som lån. Eller att vi till exempel har lånat av leverantörer och har leverantörsskulder. Och de här skulderna kostar då pengar. En del av dem. Och då kostar de ju ränta. Och eget kapital kan man ju också säga att de kostar pengar i form av att ägarna vill ha en viss avkastning på sina medel. Observera då att den avkastningen kan ju sägas då dels vara att vi får en utdelning på den skulden som vi har. Man betalar en aktieutdelning. Men det kan också vara att eget kapital blir värt mer för varje år. Antingen rent bokföringsmässigt, alternativt vid att vi har ett börsnoterat bolag och då kan ju aktierna stiga i värde. Om vi nu tänker oss att vi ska prata rentabilitetstal så har vi utgångspunkten för rentabilitet här. Och det är ju då när vi pratar rörelsen. Vi brukar prata om rörelsens lönsamhet. Och rörelsens lönsamhet är ju då relaterad till hur väl vi anser att bolaget har tagit hand om sin tillgångssida. På tillgångssidan kan vi ju egentligen säga lite grann det här som jag har varit inne på i en annan film. Att här pågår ju kretsloppet där vi då köper in saker, betalar från kassan och får ett varulager och sen gör vi någonting och så säljer vi det och vi får det och det blir kundfordringar som sen kommer tillbaka till kassan. Så här pågår kretsloppet, våra aktiviteter i företaget. När vi då pratar om rentabilitet här så pratar vi ju i grundutförandet då att vi vill titta på ett resultat. Och då vill vi titta på ett resultat i förhållande till det kapitalet, så förhållande till totalt kapital här. Hur mycket, om vi då tar ett år, hur stor, många procent avkastning har vi fått på våra tillgångar? Och det kallar vi då för RT. Om vi då tar den andra delen här så är ju en diskussion då att vilken resultatrad är då detta? Om vi tänker oss en resultaträkning av normal sort här, jag skriver intäkter. Och så tar vi förkorta lite grann så kallar vi det bara rörelsens kostnader. Kostnader. Och så får vi ett rörelseresultat. Ofta kan ju det vara flera kostnadsrader där uppe. Men låt oss säga att vi slår ihop dem då. Så då har vi ett rörelseresultat. Därefter så har vi de finansiella posterna. Vi har finansiella intäkter och finansiella intäkter. I vanligtvis då räntor. Och sen har vi finansiella kostnader och det är ju på motsvarande sätt våra finansiella kostnader, våra räntekostnader. Och sen så summerar vi detta ner och då kommer vi till nästa rad och då får vi ett resultat, en resultatrad igen och då blir det resultat efter det som då kallas för finansiella poster, alltså de här ovanstående två. Därefter så är det ju ofta så att vi betalar viss skatt. Och så får vi ett nettoresultat då, eller ett resultat efter skatt. Och när vi nu pratar om rentabilitet på totalt kapital så skulle vi då ha ett resultat i täljaren som speglar den prestationen som det totala kapitalet har gjort. Och det totala kapitalet består ju då av våra anläggningar, varulager och kundfordringar och kassa. Och det betyder ju att rörelseresultatet kan man ju säga då presteras här. Men utöver rörelseresultatet så kan man ju säga att de finansiella intäkterna också presteras av tillgångssidan. Genom att här finns ju kassan och eventuella placeringar man har gjort med den kassan och det skapar ju finansiella intäkter. Så vad vi gör är ju att vi tar en rad där egentligen, vi skapar en extra rad där och det är den som vi ska ha i täljaren där. Och det blir ju då egentligen alltså resultatet efter finansiella intäkter eller om vi vill kalla det för resultatet före finansiella kostnader. Så detta blir ju då skulle vi kunna säga resultat före finansiella kostnader. Och de finansiella kostnaderna ska ju inte vara med av den enkla anledningen att de har ju egentligen ingenting med själva rörelsen att göra här. Här tittar vi på hur effektivt vi har använt de här tillgångarna här. Finansiella kostnader är ju snarare kopplade till vad har det kostat att
låna upp de här skulderna. Och i vissa företag så kan ju det vara hemskt billigt genom att vi har varit duktiga på att låna av leverantörer och andra. I andra så har vi lånat av banker och då får vi en hög ränta kanske. Så här har vi ju de kopplingen till de finansiella kostnaderna här. Om vi nu tänker oss då att vi tar ett ägarperspektiv. Det här var ju att ta ett rörelseperspektiv, att vi tittar på RT. Om vi då tar ett ägarperspektiv på företaget, ja då ställer vi oss utanför här och så säger vi nu är vi ägare och så tittar vi på vilken avkastning har vi då fått som ägare. Ja, även här då ska vi ju ha ett resultat och så ska vi sätta detta resultat i förhållande till då den skuld som vi har till ägarna, eller om man säger ägarnas fordran, och det är ju eget kapital här. Och när vi då pratar om vilket resultat vi ska ha i täljaren här, ja då måste vi ju ta med företagets alla intäkter och kostnader. Och då vet vi ju att företagets tillgångsmassa har skapat resultatet efter finansiella intäkter, eller om vi kallar det för resultatet före finansiella kostnader. Sen har företaget valt att skuldsätta sig till övriga då banker och annat, och det kostar ränta eller finansiella kostnader. Och då brukar man säga att när man ska använda en resultatrad för att spegla ägarnas avkastning eller prestation här, så använder vi resultatet efter finansiella kostnader. Och företaget, då kan ju någon säga, ja men ska vi inte ha med skatt, är inte det en kostnad då? Jo, visst är det med en kostnad, men om ni läser skatt i en resultaträkning så är ofta den skatten störd lite grann av, man kan säga att den är inte så välperiodiserad, för att i skatteraden så ingår skatt även från gamla tider, kanske vi har haft skattetvister och sådana saker, och det gör att skattesatsen här stämmer inte riktigt med årets prestation. Utan då betyder det att vill man ha ett resultat efter skatt, ja då brukar man ta och räkna ut RE här och sen så tar man RE och multiplicerar det med 1 minus skattesatsen. Då får man ett mer jämförbart RE efter skatt. Så man använder sällan den skatten som de facto står här i resultaträkningen då. Utan ta den resultat efter finansiella poster, sätter täljaren, dividera med eget kapital och då får du ett RE. Och så multiplicerar man den kanske då med 0,78 om man har 22% skatt, alltså 1 minus 22%. Då har vi RE och RT, ett ägarperspektiv härifrån och ett rörelseperspektiv när vi tittar på tillgångssidan, RE och RT. Och sen kan man också då, om man vill här, räkna ut vad kostar då i genomsnitt våra skulder. Och då har vi ju begreppet RSR, och RS är ju inte rentabilitet på skulder utan det är snarare en slags räntesnitt då. Och då tar vi just de finansiella kostnaderna och så sätter vi dem i förhållande till alla skulder vi har här då. Det vill säga de här skulderna här. Och då får vi en procentsats där också. Då vet vi här då, okej, vad kostar våra skulder i snitt i ränta? Och då är klart att då förstår vi också att ett företag som är ganska lönsamt har ju då en kostnad för skulderna som är lägre än vad rörelsen sen presterar här. Man pratar om att RS ska vara lägre än RT. Då vinner ju vi på som företag att ha lånat här av andra än ägarna. Mer om det när man pratar om hävstångsformen.